That other drone. Moving. Right there. Ja, två stycken. De har en droppade ner bakom honom. Han är down. Bra, den andra är under. Moving. Är down. Ja. Vi måste pusha om han kommer fram i ryggen. Jag vet, jag undrar vart fan han som droppade ner tog vägen. Han går säkert mot sin polare nu. You're losing ground. Ja, gasen kommer. Mm. Get to the safe zone. Här då. Okej, okay. Fuck. Kommer. Är båda där eller? Jag vet inte. Tror inte. Enemy UAV overhead. Yes, on my left. Axel, send the strike from nu. This is Builder 3-0, good copy. Cluster strike away. Jävlar, kan man spejta. En down, en down. Ja, den andra. Två down. Okej, okay, då har någon av dem self-res. Ja. Jag är nere. Down. Två down. I'll get it. Hold still. Oh, yeah, man. Damn, that boy. Ain't it? Okay. Gas is moving in. New safe zone located. Got that on. Oh, man. Okay. 12 pers kvar. In här eller? Moving up. Ja. Eller tänker jag fel? Oh, vart var det? Har vi någon sniper här? Jag vet inte. Det är den riktningen typ. Ja. Oh, det är där dit vi vill. Target right here. I hålet där, i första huset där. Going this way. Okej, vi kanske ska rotera. Ja. Vänster kanske. Ja. Gas is moving. De har ju jävla bra position på oss där också. Jo, men här är lite bättre head glitch. Där uppe, där. Get to the right there. Okej. Okay. Han är träffad. Jag vet inte hur det är. Det är inte ett headshot. Head remain, you're nearly done. Han är down. Come on. Bra, det är en vänster, ser du? Det är en polare. Avsplita. Sända dem. Downar. Downar den. Fan, vi måste röra. Ja. Nej, vi är bra. Precis här. Precis vid där han. Vi förstår va. Enemy UAV overhead. Okej, okay, det är 10 pers. Det är alla i två. Care package. Target spotted. Kom. De är fortfarande där, jag vet inte, ser vi. En down. Bra. Eliminated. Ja, jag försöker hålla koll åt andra hållet. Yes, bra. Gå med gasen här. Vi har ganska ett okej läge här ändå. Här är nära. Stannar. Downa. Jag downa, jag downa. Ilimmade, ilimmade. Get to the safe zone. Dropping ammo. Anyone need this? Bra, okej, nu måste vi... Gå med gasen. En bakom sätet, eller bakom bilen här. Framför. Ja, jag vet, jag vet. Kanske att han är på sig eller? Ja, jag tror inte det. Jag tror han är bakom, kanske på ett tak där. Downa en, det är en till, det är en till. Fuck, han fick mig. Han är död, team wipe. Bra, bra, bra. Jag ska försöka krypa in. Jag har ingen gas. Gas is calling in. Relocating the safe zone. Inte jag heller, inte jag heller. Där är de är framme. Vi har position på dem. Ja, ja, ja. Där är de. Get to the safe zone. Det är bara en kvar nu. Okej, jag håller vänster. Håll vänster om sidan, du håller höger. Jag håller höger, jag är bakom en annan sida. Okej.
Han är här vid mig, han syns på artet. Kommer till dig. Han är bakom den här silon. Okej. Good work. Fan vad nice. Oh, snyggt jobbat. Åh, jävlar, det där var nice. Grym insats. Ja, detsamma. Två viktiga rassar i slutet. Ja, men du köpte in mig, annars hade jag inte kommit tillbaka. Nej, det är sant. Och fan, det är så jävla viktigt att ha flyt med cirkeln i slutet, alltså. Mm, jätte. Men hellre det än att minska flygfärdet. Mm. Jag fick väl stats. Nio kills, Jonas. Ja, med 14 kills. Snyggt. Ja, visst. Mercy.